Mohammed! Bättre fart nu! Bättre fart, Paul! Jocke, vinner vi tillbaka! Lukas, ta tag i det här nu! Bra! Vill du ha bollen, killar? Bra tänkt! Lukas, spelar vi enklare här. Ludde, mycket enklare. Kom till avslut nu istället, killar, lite snabbare. Ludde, hårt jobb! Bättre fart, Mohammed! Mohammed, ta tag i det här nu då! Mohammed! Mycket bättre nu! Adam!